Hallå där, kör blåbär! Det har jag inte sagt sedan jag var typ 12. Jag är fortfarande förkyld, men välkomna till TubeCon! Alltså vi är inte där än, utan vi ska åka dit. Jag sitter just nu i mitt sovrum som ni ser, och jag väntar på att Staffan ska komma hit med en hyrbil som vi ska ha. För vi ska köra ner till Halmstad med massor av TubeCon-grejer för att vi var villiga att erbjuda oss vår tid att köra ner. Med en stor bil. Så snart kommer Staffan hit och då kommer vi åka till TubeCon och jag kommer vlogga äntligen. Oh my god, fett länge sen. Vi får se hur det här kommer bli. Jag är fett taggad. Kom igen, nu kör vi. Vi har precis smugit in på IKEA bakvägen. Precis när de har öppnat. Men de verkar inte öppna kiosken. För vi var här för typ billig korv. Fan. Och köpa en sladd. En 3,5 mm ljudkabel. Hjärtsäker zon. Nu åker vi till vårt sista stopp här i Kungens kurva. Vi har hunnit långt från Stockholm. Vi ska till Dollarstore, för de har precis öppnat. Det är där borta. Och vi tänkte passa på att åka dit, kolla lite vad som finns där. Och sen så kommer vi vara på väg till Halmstad. Woho! Haha, skojar bara, vi ska inte dit. Det är jättemycket folk här och kaos med parkeringar, så strunt i det! Alltså kolla, gud vad söt. Det är nackkudden med en kisse på. Den är för barn dock, så den ska ju strypa mig, men den är så söt! TubeCon! Yeah! Hey! Nu ska vi backa in i den här porten. Det ser bli intressant. Hur känns det att vara framme i Halmstad? Det känns bra. Hej och välkomna till Halmstad! Det skräms. Ni filmar inte nu då? Jag gör. Hej, kolla! Ska jag sluta? Vi är i arenan som ni kanske sett. Och jag har hjälpt till att bygga upp gamingdelen. Och nu har jag mött upp Staffan här. Ja. Som har typ grönt hår i min kamera. Ja, det är fantastiskt. Jag har börjat snappa. Och sen har gjort. Jo, jag pratar med aktörerna. Jag har hjälpt mig att snappa mitt jobb. Jag har hjälpt mig själv. Jag har gjort mitt jobb. Så nu ska jag gå och snappa. Så... Ja, syns sen då. Mm. Jag tycker att vi ska gå och äta. Ja, alltså typ. För de andra är sena. Var är restaurangen någonstans? Olle! Var är restaurangen någonstans? Jag vet inte. Hej, vilken restaurang? Var är du? Peace! Nu har inte jag filmat någonting mer, men vi har typ spelat lite CS här och typ sånt där och... Nu ska vi dra! Nu ska vi dra! Nu ska vi dra till hotellet och sova! Ja, det var det. Det är så sjukt halt! Vad händer? Vi bara ställde oss här, vi plötsligt kommer snuten och typ stannar bilar och grejer. Är det bara civilpoliser? Kanske. Nej, tänk om det blir skottlossning och grejer. Ni ska sälja det till Aftonbladet då. Alltså varför är det ett fönster i duschen? Vad tungt den är! Det var mycket tyngre med sina. De förbereder lite drama för vår skull. Jag vill presentera vårt nya TV. Den är uppdaterad 2017 modell. Vi tänkte köpa en vintage, du vet, bring the old back. Webbkamera. Ja. Webbkamera, kanske köpa med familj. Nej, så var det, om det var en webbkamera. Ifall du glömmer vad plunkarna är. Kom. Det är drama. Nu kör vi bort från hotellet och vidare mot Halmstad Arena. Det är bara jag och Staffan. Det är bara... Så jävla fram och tillbaka körande idag alltså. Nu är vi tillbaka på hotellet. Jag vet inte var. Nu är vi inne i arenan och så här ser det ut. Här var vi och byggde igår. Vi
Den är ång, ja. Jag tror det är den bredvid, va? Kanske. Den till höger där. Den är mitt. Den är jävla en blixt. Power. Nej, den ska inte ha igång. Ja, den ska den ha igång. Ja. Men är den igång? Jag testa. Nej, det är effekt och return. Eller de ska inte ha. Men då vet vi inte. Vem är det som ska komma hit och hjälpa oss? Det vet jag inte. Vi ska ha panel, men det är ingen här som hjälper oss med mikrofonerna. Så vi väntar på att folk ska komma och hjälpa med mikrofonerna. Inte ens den här personen lyckades. Nej. Nej. Ni kan inte heller, eller? Va? Ni vet inte hur man startar mikrofonerna. Nej. Det är ingen switch på oss, va? Nej, jag kollade det. Ett berg, en trappa upp och som är jättetorn. Ja, alltså det ska ju... Det är slut, men vi kollar på Mello. SMS eller hjärtrösta via appen. Kolla på Mello med mig! Det är ju moderna människor, så de har ju redan skaffat melodin. Jag lägger i en soppa. Någon idé? Vi får spara soppa. För att ta bidrag i startnummer, eller? Är du redo? Jag är redo. Woo! Så jävla nöjda! Woo! Kypkon är över! Och det har snöregnat. Ja, det är jättekallt och blött ute. Det här är kul. Vad ska du ha? Jag vet inte. Jag funderar på ett halloumi-mål. Halloumi? Nu har vi precis sett på Max. Och fy vad värt det var något. Jag åt för lite. Jag borde äta mer. Men det är lugnt. Nu ska vi tillbaka till hotellet. Det syns inte alls. Nu ska vi tillbaka till hotellet. Gå och lägga oss. För imorgon så är det åka hem som gäller. Nu håller vi på att packa bilen för att åka hem. Ja! Ja, och tandborst och tandkräm har vi med oss. Ja! Om ni tycker om nyponsoppa, skriv en kommentar. Om ni inte tycker om nyponsoppa, skriv en kommentar. Jag tog den här och blev lite skrynklig för jag hade ingen mapp med mig, förlåt. Men jag fick den här igår. Och jag läste inte texten som stod förrän nu. För jag tänkte göra det när jag kom hem. Och så läste jag en högt för Staffan. Och så började jag gråta och nu gråter jag. Den är jättefin. Tack så jättemycket. Hej, jag är 11 år gammal och älskar dig och dina videos. Jag har träffat dig en gång innan och det var i Borås. Vi spelade Minecraft med några andra. Men du var så snäll och hjälpsam mot alla och kollade så att alla var med. Du var som en stora syster. Du lärde mig hur man laddar ner servrar och du är bara bäst. Och jag älskar dig. Och jag blev så glad för att det är typ den största komplimang jag säger, att man är snäll. Och att jag är glad att det märktes att jag ville att alla skulle vara med och ha kul tillsammans. Så det var jättekul. Åh, jag blev alldeles rörd. Tack så mycket för Filippa. Vi har stannat i Jönköping för att gå på toaletten och för att kanske köpa nuggets eller någonting. Jag tror det blir nuggets. Fan vad gott du luktar just nu. Vad nugget. Det är det bästa som finns på McDonald's. Men på fritten är lite goda alltså. Nej, alltså nuggets är goda. Alltså jag har haft sådana problem med att öppna den här. För att om man bara drar går det inte. Man måste slita upp dörren. Hallå på er! Vi är vid Bra i hus! För jag tjatade på vägen hit om att vi skulle stanna. Men då typ missade du det nästa. Så, vänta, jag återkommer. Kolla här. Men ja, så på vägen nu, då så för en mil sen, så jag bara, Bra i hus, vi ska dit. Staffan bara, nej. Jag bara, jo. Staffan bara, nej. Och sen så såg jag 2 kilometer, jag bara, Bra i hus, vi ska dit. Och jag tjatade in i sista sekund, men jag tror Staffan har en liten plan på att stanna ändå. Eller var du helt spontan? Jag har aldrig varit här. Du inte? Då kunde du inte säga, nej, du tog ut. Och fan, vi har ingen tidsplan att passa. Nej. Jag ska lämna in hyrbilen imorgon. Jaha. Men då så. För nu ska vi gå till ruinen och kolla. Och sen ska vi tanka typ också, såna grejer. Men det gör vi sen. Bra i hus, lustslott. Jag ska bygga det här i Sims. Nej, det ska jag inte. 40 spänn och nu hoppar jag i vattenpöl. 100. Vilken utsikt alltså. Jag måste sätta fast. Är det Göteborg? Nej. För att det är Götesborg. Ja, det var kul. Är det mörkt eller? Det är en sten här. Ta lampan. Ta lampan där.
Man kanske ska dra hit med Swedish Ghost Lovers. Ja. Ja. Ska vi låtsas att vi är det? Nej, vad fan alltså. Jag kan fan inte gå in här. Fy fan vad läskigt. Och så står jag som Filip och bara, nej, lägg av, lägg av, lägg av. Lägg av. Lägg av, sluta. Här skulle man ju spela in någon video. Jag har en bild på min Facebook där jag står i det här fönstret. Jag har en bild där jag står så här. För 3 år sedan är det så fan. Nej, 4 år sedan snart. Shit. Kolla, det är värsta bullerbyn. Kom, kom, kom hit, kom hit, kom hit. Staffan, kom hit, kom hit, kom hit. Man kan stå där nere och titta upp. Ska jag springa ner? Och så tittar jag upp. Och så tar en bild. Okej. Jag hoppas han inte loskar mig i ansiktet bara. Hallå! Hej! Jag vågar inte gå upp mer än så. In med fejan så ska jag ta kort. Nej, fy fan vad läskigt. Nu går jag på kanten här och det är... Åh, jävlar, jag trampar på en sten och den rullade. Här är det så. Nu blir vi inte varmare för det. Det blåser så otroligt mycket på kanten. Nej, nu går jag upp. Här grundar det och... Akta så inte Wall Street Journal skriver någonting om dig. Nej, det är sant. Hej, gross! Nu håller mitt batteri på att ta slut i kameran, så det här kan vara det sista ni ser av oss. Vi får se. But first, let us tanka bilen. Check out that solnedgång som är precis bakom oss. Nu svänger vi in till Mantorp igen för ännu mer Dollarstore. Mantorp. Vi stannade inte så länge på Dollarstore för de håller på att stänga, så vi filmar ingenting där inne. Och nu kommer min kamera typ dö, så vi säger tack och hej, ni är på steg. Från oss, kul med det här videon. Tryck på prenumerera om ni vill prenumerera och like om ni vill likea. Jag tvingar ingen, men gör det. Jag tvingar er nu. Tack så mycket, på skjutsen Staffan.